Hej kompisar. Det som jag säger nästa inköp har jag varit gjort idag. Det var de här skorna, sådana retro basketkängor. Som alla basketspelare då. Och alla människor hade på... ja, 70, 80, 90-talet. Det är ju sådana Converse-kopior. De heter... World Series... Since 1992, de vet att alla tycker det är roligt med 90-talet, så 1992 står på dem. Svarta sådana Converse-kopior från New Yorker och köpte svarta inläggssulor på skopunkten. Ja, det var dem. Och så köpte jag sådana här, jag älskar börsutlinen. Chicago, de hade röda och svarta. Och sen de vita och svarta i Los Angeles, jag tycker det är tuffare med Chicago. Ja, kostar man 19 kronor, det är tufft. Det är snyggt att ha det utanpå en vit t-shirt. Ja. Och så fotbollströja, tycker jag är fräckt med fotbollströja. Den här fotbollströja, 159 kronor kostar. Det är kopia, jag kollade upp det, det är kopia på Inter Milan i Italien. I Milano. De har ju AC Milan och Inter Milan, detta är Inter Milan. Tyckte det var skithäftigt med fotbollströja, så randig. Ja. Och sen så var jag på Rusta och köpte deras retro schampodortvål. Den här är Jane Helen. De man sätter ihop, kostar 30 kronor styck. De man sätter ihop, så. Tyckte det var lite tuffare. Man sätter ihop dem så. Ja, och så. Sån. Ja, och sån. Ja. Ja, och sån här. Och sån. Ja, det var det jag köpte. Det jag blev mest nöjd med var nu fotbollströjan. Tänkte tvätta nu så det är min tröja. Så jag brukar tvätta så jag ser mer tröja. Tänkte stor och skön, tänkte jag ha. Den jag blev mest nöjd med. Och sen basketlinnet. Och skorna till, ja. Och så ger mig fräckor så. Japp, det var min inköp idag. Får ni ha det så gott. Så får ni ha det så gott. Så ses vi i en annan video. Hej då! Chicago!